Oh my god, jag har sovit i 12 timmar. Yes! Alltså jag måste ändå säga att godis på morgonen är så jäkla gott. Alltså det är så godare än senare på dagen. Jag brukar alltid släppa de här. Och så tar jag en lakrits och en med färg. Och så lägger jag upp dem så här. Och så lägger jag in dem i munnen samtidigt. Nej men det är så. God morgon, god morgon. Åh, jag vet inte vad jag ska börja med. Det här är faktiskt första gången på väldigt länge där jag inte har någonting planerat. Alltså jag har ingen aning om vad jag ska göra. Och vet ni, det känns faktiskt väldigt, väldigt skönt samtidigt. Jag brukar alltid vara uppbokad. Jag brukar alltid ha liksom så här bestämda träffar. Jag ska dit och jag ska dit och sen ska vi äta middag och sen ska det göras. Och jag brukar jobba på helgerna, men det tycker jag är gött. Men om man typ sitter hemma framför datorn och jobbar. Men annars brukar jag boka upp mig på jobb och då ska jag åka sig iväg. Och sen har hela helgen gått och jag känner mig inte utvilad. Jag tror det har lite att göra med också. Ni vet det här att jag tidigare har haft svårt att vara själv. Alltså den här frukosten, den är så enkel. Det är turkisk yoghurt och sen så såg ni att jag hällde i lite sojamjölk med smak av sojamjölk, säger man en sojamjölk. Med smak av vanilj och sen så har jag lite honung, kanel, chiafrön, äpplen och havregryn. Det ser inte så gott ut men det är supergott. Som ni vet så har jag ju haft svårt att vara själv. Och jag tror att det är en av anledningarna till varför jag bokar upp mig så mycket. Inte bara, utan det är faktiskt saker jag behöver göra och jag vill vara med mina vänner såklart. Jag vill jobba. Och ibland bokar jag upp mig mer, ibland bokar jag upp mig mindre. Men det var väldigt länge sedan jag inte hade något planerat och bara så kunde vara för mig själv. Och det är exakt det jag tänkte jag skulle göra idag. Nästan, för jag tror kanske jag ska träffa pappa faktiskt. Men det är ju inte så värsta grejen. Vet ni, jag har verkligen sovit ut 12 timmar som jag nämnde innan. Vaknar upp som en gudinna och bara vad ska jag göra idag? Och det är nice när jag har såna här oplanerade dagar. För då märker jag att jag börjar ta tag i saker som jag har velat göra länge. Typ nummer ett är att rensa frysen. Alltså jag har så mycket skit i min frys. Vet ni vad, jag vet inte ens vad jag har där inne. Jag har ingen aning, jag har bara tryckt in grejer. Och nu har jag kommit in i en period där jag bara försöker äta upp det som finns i frysen. Försöker inte handla nytt. Men det är jättesvårt när jag inte ens ser vad som finns. Så det ska vi också göra idag. Det blir en riktig myslördag med mig och er. Och det känns, alltså hör mina ord nu. Det här trodde jag aldrig att jag skulle säga för typ ett år sedan. Men det känns jävligt gött att få vara med mig själv idag. Det känns jävligt gött att få göra det jag vill göra. Jag behöver inte passa en tid förutom att jag ska till pappa. Men det är ingen bestämd tid. Jag kan åka till han sen. För det är trots allt fars dag imorgon. Så jag vill hänga med han idag. Tänk om jag ska åka och köpa en present innan. Jag vet inte, jag får se. Eller om jag ska köpa en present imorgon och åka till han imorgon också. Det får jag bestämma sen. Men umgås med mig själv. Så jävla gött! Alltså varför har ingen sagt att det är så gött? Okej, jo det har ni faktiskt sagt. Så rensa frysen. Jag har fått kläder från Hemtvätt som jag skickade in i veckan som behövde tvättas. Det var ganska mycket och jag älskar att de hjälper mig med det. Alltså jag älskar den tjänsten. Jag hinner fan inte med det just nu. Alltså jag hinner fan inte tvätta de enorma högarna som jag har. Det tar typ flera dagar för mig för att jag gör inte allting under en kväll utan jag börjar och sen så tvättar jag och sen så hänger jag upp här och så nästa dag sätter jag nästa. För jag är inte hemma så många timmar om dagen så att jag bara kan ta allt på en dag. Ja, skitsamma. Så det är jätteskönt att skicka iväg tvätten och få hjälp med det. Och jag har fått tillbaka kläderna nu och jag tänkte att jag skulle fixa upp det idag med. För det ser ganska stökigt ut i garderoben nu. Alltså te är så gott, men jag känner att varmt vatten släcker inte min törst. Så jag måste ha kallt vatten bredvid. För om jag blir törstig så dricker jag den. Jag dricker te endast för att det är gott.
Och sen så är det, har jag märkt en konstig grej med mig. Jag har blivit jätteduktig på att dricka mycket vatten om dagarna. Det är det enda jag tänker på hela tiden. Och det är väldigt, väldigt skönt. För att det finns många dagar där jag knappt får i mig alltså en liter vatten. Jag är sämst. Och jag märker att det hjälper inte att jag går och dricker flera glas om dagen. Det funkar inte, för jag kommer inte ihåg det. Och det blir liksom ett glas och sen kan det gå flera timmar. Det hjälper inte att jag har en plast, alltså en PET-flaska med kork stående så här runt, för den tittar jag på och dricker inte ur den heller. Och jag märkte att det enda som funkar det är att ha en sån här, en shaker utan lock och bara öppen så här hemma. För den, tittar jag på den så liksom dricker jag upp allt och fyller på. Så hjälp av den här så får jag ändå i mig typ 2 liter om dagen. Och ska jag iväg, då har jag den med mig med ett lock på, eller en annan flaska som jag har med mig i väskan hela dagarna. Och en till grej som jag tänkte göra idag. Fan vad gött, jag har bara massa saker på min to-do-list som jag vill att göra under veckan men inte hunnit. Det skulle bli så skönt att få allting gjort idag. Hämta paket, jag har typ 6 paket jag skulle behöva hämta på lite olika ställen. Min bil är på verkstad nu. Alltså det är något jättekonstigt som har hänt med den. Den liksom bara la av inifrån. Inga knappar funkar, AC:n funkar inte. Den låter som Hesa Fredrik. Alltså exakt så låter min bil när jag backar eller när en annan bil kommer nära. Jättehögt, alltså pinsamt högt. Sedan har jag lämnat in, så nu lånar jag pappas bil. Och därför måste jag också dit idag för att han ska få tillbaka den. Mm! Just det, jag ska hämta Ginos pappa också. Jag har saknat Gino så mycket, jag har inte hunnit ha han så mycket den här veckan för jag har jobbat så mycket. Och jag är så tacksam att pappa kan hjälpa mig med honom. Han trivs ju verkligen hos pappa och de går mycket i skogen och så. Men jag får fan ont i hjärtat när jag inte träffar Gino på alltså typ 2 dagar. Så idag ska jag hämta hem honom. Alltså för er som inte har smakat det här brödet, grötbräck heter det, lägger in en bild här. Herregud, alltså jag har tjatat om det här i flera veckor. Det här brödet följer med mig in till graven. Det är frallor när jag delat dem på mitten. Alltså det är så mjukt bröd. Titta, det är så mjukt, det viker sig. Jag bara håller i det. Det är så saftigt och jag älskar mycket smör, ost, gurka och massa salt på. Det är så många av er som har frågat gällande lägenhet i Spanien. Alltså jag har inte ens vågat säga någonting. Jag är så rädd att jag ska öga mig själv eller att jag ska bli för glad och att jag sen ska bli besviken. Men det går åt rätt håll. Alltså jag vill inte säga för mycket, men det går verkligen åt rätt håll och snart så äger jag en lägenhet där. Om allt går som det ska, om allt går som du vill. Alltså jag ber till Gud varenda dag. Det är verkligen en dröm jag haft så länge. Och jag kan typ inte fatta att den ska gå i uppfyllelse nu. Förstår ni att jag ska renovera en lägenhet i Spanien? Jag har precis avslutat ett renoveringsobjekt här hemma. Det är mitt kontor då, det blir precis klart. Har ni inte sett den videon så måste ni göra det. Och så står jag där och bara, ja, Melej då, Melej är ju inredningsarkitekten. Så jag tänkte att, ja Melej, ja, nu var ju detta renoveringsobjektet färdigt. Vad ska vi göra nu? Och så kom jag på att bara, shit just det. Lägenheten i Spanien ska jag typ renovera när som helst. Och sen i vår så är det klart. Om allt går som det ska och jag får liksom signa färdigt. Så till nästa sommar har jag en egen lägenhet i Spanien. Nej men det är helt sjukt. Nej det är helt sjukt. Jag vill inte ha ett grattis eller någonting än, för det är inte klart. Och på tal om Spanien, jag tänkte faktiskt att jag skulle åka dit nu i dagarna. Men alltså jag kommer inte kunna det. Jag vill verkligen ta Gino, hyra något ställe. Jag tror inte ens att jag vill åka till Marbella. Jag vill bara åka någonstans i Spanien, vid stranden, hyra något nice. Där man kan gå vid stranden, man kan hajka, jag kan bara umgås med Gino. Jag vet inte om jag ska åka med han själv eller typ om jag ska fråga någon om jag vill följa med. Jag har inte bestämt mig ännu. Men jag vill ha en semester för själen. Och tänkte åka nu i dagarna, men alltså jag har så mycket jag måste filma inför julen. Så att skulle jag åka skulle jag nog bara känna mig stressad. Så jag får nog vänta lite med det. Och på tal om filma inför julen, adventsbaket kommer bli av. Det blir dock inte med Camilla Hamid i år. Hon hade inte tid. Hon har jättemycket annat att göra. Tråkigt, för det var så kul att göra det med henne 3:e året i rad, tror jag det är. Men jag funderar på om jag ska ta in 4 TikTokare. 4 TikTokare blandat med YouTubers. Kanske ta ett avsnitt med pappa. Jag har inte bestämt mig än. Så vill ni se någon speciell TikTokare så får ni gärna skriva det i kommentarerna så kan jag höra av mig till den personen och se om den vill gästa. Och Vlogmas kommer också bli av i år. Alltså jag älskar Vlogmas. Det är typ 4:e året i rad jag gör det, tror jag. Alltså det är så mysigt, det är skitmycket jobb. Alltså det är verkligen kötta filmklipp och det ska redigeras. I och med att alla de här 7 klippen kommer upp dag efter dag efter varandra, 06 varje morgon. Och sista klippet kommer upp på julafton, det är lite det som är såhär god jul, tack för mig. Och sen så tar jag typ ledigt fram till efter nyår. Jag kommer nog lägga upp kanske ett nyårsklipp som jag gjorde förra året. Och sen ses vi i januari igen. Och det är liksom skönt för mig att bara kötta dem, för sen vet jag att jag är fri fram till
nästa år. Och det är ett fint sätt att avsluta året på också, tycker jag. Och ni uppskattar verkligen vloggmöss, det tycker jag är jätteroligt. Så det håller jag på att sitta och planera, så jag kommer nog inte kunna åka till Spanien riktigt än. Men det är faktiskt helt okej. Mm. För det här brödet är så jävla gott! Mm. Jag ska äta upp här, sen så tror jag att jag ska gå en promenad. Eller börja med frysen. Jag har inte riktigt bestämt mig än. Alltså jag kan typ ärligt säga att jag knappt vet vad som finns i den här frysen. Jag vet det som är liksom fram. Men vad är det som finns längst in där bakom? Så jag tänkte att jag skulle börja plocka ut. Jag har säkert massa dubbla av massa grejer. Så plocka ut, rensa, organisera så att jag lätt sen kan se vad det jag har och äta upp min frys. Det är verkligen det jag vill göra. Och det blir mycket lättare när jag ska handla sen. Så kan jag lätt se vad som finns och vad som inte finns. Nu kör vi! Här har jag iskuber fast i plast. Alltså det är vatten i de här. Så här ser de ut och de här är gjorda av plast. Fyllda med vatten som sen blir till is och de är återanvändbara. Men jag tycker faktiskt inte att drycken blir så kall med de här. Så det slutar med att jag använder liksom riktig is ändå. Men vad fan. Så jag kommer faktiskt göra mig av med de här. Jag får typ se om pappa vill ha dem. För jag tycker inte att de gör det de ska. Här har jag glass till Gino. The chicken. Han tål inte ens det. Eller vänta, är det här ens för hundar? Nej. Jo. Men gud, vad är det här? Nu är jag jätteosäker. Nej, jag vet fan inte vad det där var för någonting. Här har jag buns. Som är såna här asiatiska. Som man kan lägga typ pulled pork i eller vad som helst. Och jag minns inte ens att jag har köpt det här. Jag tror helt ärligt att det här är Sandras. Alltså vad har jag här i ens? Jag vågar inte kolla. Ah! Jag har så mycket bröd i min frys. Jag har tagit ut, kolla, en. 2, 3, 4, 5, 6. Alltså det är så mycket bröd i den här frysen. Det är något jag vet att jag inte behöver köpa i alla fall. Grillkorv. What? Julprinskorv. Det här måste vara från förra årets kompisjul. Och det är snart dags igen, så det är bara att ta upp och använda den här. Men kan man använda korv efter att ha varit i frysen i ett år? Det måste väl gå, eller? Eller hur länge kan... Nej. Bäst före 18 januari 2022. Det var nu i januari. Och jag måste ju ha packat in den i frysen innan 18 januari. Annars har ju den gått ut om jag har packat in den i frysen efter 18 januari. Huh? Åh, älskar torsk. Ni ser den lådan. Det är... prinskorv från förra årets kompisjul. Vadå, det är bara lägger de här i en stekpanna och steka om till årets kompisjul. Ska jag bara. Nej. Jag äter ganska mycket tacos, enchiladas, fajitas och allting här hemma. Så jag lyckas alltid köpa på mig extremt mycket tortillabröd. Så nu har jag tagit ut det ur alla förpackningar som var liksom överallt och ingenstans, huller och buller, och lagt alla i en zippåse. Så nu har jag ju typ 15 stycken tortillabröd här som jag bara kan använda nästa gång, så slipper jag köpa. Och det ligger vi i brödbillarna. Ja, då ska vi se, vi har lite köttfärs här. Jag brukar köpa storpack köttfärs. Om det är nice pris på det så köper jag verkligen en stor. Och sen så fördelar jag den och lägger typ 500 gram i en sån här liten påse. Och sen när jag ska laga någonting så kan jag bara ta ut en sån här. Så slipper jag frysa hela liksom 2 kilos förpackningen. Så kan man bara ta ut den man ska ha. Och så får de andra vara kvar här inne. Då var det klart. Fan vad gött. Alltså det är så skönt att organisera och ha det liksom färdigt. För när jag öppnar frysen nu nästa gång så ser man glass, tomt, bröd, grönsaker, kött, kyckling och fisk. Här kan ni se min mysiga lördagsoutfit. Ett myggsätt och den mest otroliga teddyjackan. Den här är typ 2 år gammal. Jag vet inte var den är från faktiskt. Vad står det där? Vänta, så kolla upp då åt er. Den är från... Nej, jag har ingen aning, men så här ser jag ut i alla fall. Nu ska vi hämta lite paket, let's go! Alltså mina paket hamnar typ lite överallt. Jag orkar inte åka till alla adresser. Så jag ska åka till 2 adresser som är ganska nära mig, så slipper jag åka runt. Nu ska vi se, hur startar man den här jävla bilen? Jag kör ju pappas nu. Så, let's go everyone!
Och sen, jag har beställt lite olika grejer. Alltså dels är det inför ett samarbete som kommer upp ganska snart tillsammans med Nelly. Men sen så har jag också beställt från en sida som jag inte har beställt från förut, som heter My Outfit Online tror jag. Det fanns skitsnygga grejer. Så jag tänkte jag skulle visa er lite av det sen när jag kommer hem igen. Och det är lite såhär bachata kläder. Alltså det är ju en viss stil när man dansar bachata. Typ väldigt mycket öppen rygg. Mycket så här. Jag har ett rep här som jag måste dra i för att jag ska kolla. Så för att porten ska öppnas. När man dansar bachata så vill man ha så här öppen rygg till exempel. Många har en sån här bodysuit som är hela vägen från topp till tå. Det har jag också haft. Så jag har beställt lite sånt som ni ska få se. Oj jävlar, här kommer en människa. Varsågod, men gud. Och hörni, alltså what the fuck, det är mörkt ute. Det känns som att jag har varit så seg idag så tiden har bara gått. Nu åker vi hem till ett paket. Woho! Sex paket uthämtade. Och jag har ju som sagt två till, men jag orkar fan inte hämta dem idag. Nu åker vi hem och så ska vi se vad det är i alla de här kartongerna. Jag vet knappt själv längre. Vi kan börja med ja, den här kan jag verkligen vara taggad på. Jävlar vad mycket plagg som har fått plats i den här. Jag har ändå beställt ganska mycket därifrån. With love from Miami. Nice. Visste inte att hemsidan låg i Miami. Eller att den har skickats från Miami. Alltså den här klänningen har jag verkligen längtat efter. Så här, om jag ska på dejt någon gång. Alltså jag är sjuk huvudet, jag kan verkligen titta på vissa plagg och bara om jag ska på dejt, då ska jag ha den här. Jag vet inte när dejten är, jag vet ingenting. Alltså, åh! Shit, jag måste på mig den här på en gång. Oh my god, kommer mina tuttar ens få plats? Då tog jag ändå storlek XS. Ja, vi får se. Den har jag, vad har jag mer? En snygg jävla bodysuit. Som bara är så här. Shit, vilket bra material. Alltså jag får typ prova allt. Till bodysuit. Öppen rygg. Oh my god, jag hoppas bara mina tuttar får plats. Här har jag beställt ett grått linne, tyckte jag liksom kan bli snyggt. Men den är väldigt så fyrkantig. Vad har jag mer? Alltså gud, jag hoppas verkligen mina tuttar får plats i det här. Det här är en, vad fan heter det, jumpsuit. Alltså kort, korta ben. Och här är den här. Bara t-shirt fast den är tight. Vad tror jag för storlek för den här? XS. Men den här är jätteskönt material och det är dubbelt tyg på den så man måste inte ha någon BH under. Shit vad nice. Och så har vi... Nej, varför beställde jag två av den här? Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde jag fast de är olika. Fan vad gött. Fan vad gött. Fan vad gött. Fan vad gött. Och en topp som jag tyckte var skitfin. Kolla. Okej. Okay. Jag måste prova den här bodysuiten först. Kommer snart. Alltså titta på den här jumpsuiten. Den är så nice. Nu tog jag en storlek S för jag var väldigt osäker på hur stretchig den var. Och jag skulle faktiskt kunna ha en XS också. Den är jättefin i ryggen. Just för att den blir ganska låg på mig. Jag är rädd att liksom trosorna ska synas som jag typ dansar i den här. Eller om jag har på mig den på en middag eller vad som helst. Men den är skitfin fram till. Den har liksom lite sömmar här. Men sen är jag rädd att om jag tar en XS så kommer den bli lite mindre här också. Men där den känns stor är liksom lite typ i tyget här. Alltså jag kan ju ha den, men jag hade velat prova en XS också. Bara för att kunna jämföra. Oh, I like it! Jag ska prova det andra med. Alltså ursäkta mig! Kolla på den här klänningen! Jag var rädd att den skulle vara för liten, men den är skitnice! Oj, oj, oj vad jag gillar den här. Titta! Ah! Jag vill gå på dejt nu, tack! Woo! Oh my god, den var så nice. Den är ganska lång också. Men deras kläder är verkligen så stretchiga. Flytta på det dammsugarjävel. Yes! Här har vi den svarta jumpsuiten. Den här tog jag i XS och den känns mycket bättre. Den andra är dock ribbad. Där är materialet lite mer stretchy. Men den här satt också as nice. Oh my god! Alltså ursäkta mig! Här har vi en...
jumpsuit i det ribbade materialet. Och den här tog jag i XS och den satt verkligen som en smäck. Fan, vilka nice plagg. Jag är supernöjd med allting hittills. Jag kommer nog byta bort den första, alltså lämna tillbaka den och få en XS på den. Men den här satt också skitnice. Nu kan jag inte ha den i Sverige, men typ om jag åker till Spanien. Här var ena toppen. Alltså den var lite, jag vet inte riktigt vad jag tycker. Alltså den kostar ändå några hundralappar och jag tänker så här, för ett linne så känns den inte så himla. Nice. Nice. Också nice. Ah! Yes! Alltså det här vet jag inte ens vad det är. Ja! Jag har fått hem en adventskalender! Men gud vad trevligt. Ja, det är adventskalender, alltså varje advent då. From the M shop. Did you know that an orgasm is more than just pure pleasure? Vad fan är det här för adventskalender? Alltså det är ingenting jag har beställt. Det är liksom ett utskick. Hello, ska vi öppna och bara kolla vad det är? Skitsamma, vi öppnar. En vibrator. Vad trodde jag annars? Men gud vad kul! Vi öppnar tvåan med. Vad är det här? What? Så jävla random. Vad är detta? Varför luktar jag på det precis? Den är liksom lite dammig. Alltså vad är det här? Ja, ah, det är ju för snopp. Såklart! Jaha. Vi öppnar tre med. Jag måste veta vad det är i de här. Det är såklart handcuffs! Jag kan inte berätta det. Och sen en liten sån här. Simsalabim. Snopp, nej, nej, nej. Vi behöver inte alltid gå så där långt. Jättekul ju. Vet ni vad, vi öppnar fyran också. Skitsamma. Är det en till sån där snoppgrej nu? Nej, nej. Åh, vad kul. Då är det en sån här. Oh, en fjärrkontroll och så. Så. Varför blir jag typ så obekväm när jag ska prata mer om liksom. Så. Jättekul ju. Och sen är det några sprayer här. Superbra. Kul. Kanske jag kan ta med en sån här till nästa date. Jättekul att komma till middagen och bara hallå, hallå. Jag har lite andra planer ikväll. Nej, nu räcker det Antonija. Det här stora paketet är från Dina Tricot och det är en haul som kommer i veckan. Så den får vara här. Också från Nelly ett stort annat paket som också är för en haul som kommer i veckan. Men jag har fått två paket från Venom. Ni vet Vanessas design på Instagram. Hon är så jäkla grym. Och har skickat, nu var det en liten sladd här till den där lådan. Vanessa var ju så gullig och skickat lite produkter från sin hemsida till kontoret. Till mitt nya kontor. Nu ska vi se. Oj, gumman har skickat. Wow. Oj, vänta nu. Oh my god. Vanessa, du är galen. Nej men det här är för mycket. You are crazy. Okej, vi öppnar en och kollar vad det är i. Åh, titta. Alltså det här är så fint. Jag tänker att jag ska ha en sån här på varje skrivbord på kontoret. Och lägga i lite pennor och sånt. Kolla, så fint. Stoppar vi tillbaka den. Åh, vad kul. Det ska bli att åka till kontoret och få lägga upp det här. Och sen fanns det sån här, han har skickat One Day at Time. Jättefina böcker. Jag antar att det är, jag kan fan öppna och kolla. Things to do skriver man här i. Åh, vad fint. Wow. Jag ska ha två hemma och två på kontoret. Vad har mer skickat i den här galningen? Titta. Jag ska ha ljus här i. Det är de som ska vara här i. Jag ska öppna direkt.
Gud, vilka bastanta ljus. Nej, alltså det är så fint. Thank you, Vanessa. Åh, ett till ljus med lite kortare. Fint, bra tänkt. Nej, alltså otroliga. Jävla lyxpennor. Lyxbrutta är vad du är, Vanessa. Jag vill ha dem här så länge. De är så fina. Oh my god. Åh, jag ska fira hemma. Och det passar till den brickan. Jag har ett fat. Eller en bricka från henne som står här sen innan. Thank you so much, Vanessa. Hon har ju, det här företaget heter ju Venom. Ni måste gå in och kika, det finns så mycket fina grejer. Vad är det här nu då? Vad är detta? Typ små pennor. What? Det måste jag fråga henne vad det är för något. De tar jag med till kontoret. So cute. Thank you so much. Jag tror väl att det var det. Det är jätte. Det är dags för mig att ta tag i tvätten här i garderoben. Och jag bara, alltså det här jävla garderoben, det är alltid ett projekt. Alltså det blir aldrig bra här inne. Det är bra i, nu har jag ändå haft bra ganska länge. Alltså jag vill ändå säga så, några veckor. Men sen så fylls det på och det fylls på med skit och det är kartonger. Och samtidigt som jag rensar och försöker sälja av och ge bort, alltså jag har ju den svarta sopsäcken längst in och den blå påsen är ju så till selfie och den svarta ska liksom iväg. Det kan aldrig liksom vara snyggt här inne. Nu ska jag rensa i alla fall. Så, nu är det ändå någorlunda bättre än innan. Jag har ändå plockat upp all tvätt och jag har stoppat in allting i sina lådor. Jag har hängt upp. Det där får se ut som det gör. De här två lådorna kom pappa med för alltså, några veckor sedan. Jag fattar inte, alltså, vad är det här ens? Det är en massa så här konstiga grejer. Jag fattar inte varför jag ska ha det här hemma hos mig. Så det får jag också gå igenom någon annan dag. Det här är kläder som jag ska sälja som sagt. Jag kommer säga till när det här kommer komma upp på min selfie-shop. Men jag har liksom blivit lite så här med lägenheten nu. Ni vet när man har bestämt sig för att flytta eller man vet att man ska flytta. Man tappar all intresse av att det ska se bra ut. Man tappar allt intresse av att fixa och dona. Man tappar allt intresse av att städa. Och liksom, för att man vet att man typ ska dra. Och då orkar man inte bry sig. Man tappar bara allt. Och det är lite så jag känner, vilket är synd. För jag vet inte när jag ska flytta härifrån. Jag vill göra det så snart som möjligt. Men jag mår inte bra av när det inte är organiserat. Eller inte städat eller inte det. Så att det var typ ändå skönt att jag fick det här gjort. Hej Tino! Pappa, jag körde fel. Jag missade avfarten så jag fick en kvart extra. Kaktå? Jag vet inte. Dra Woody! Jag vet inte. Hej! Hej älskling! Hej! Oj, du har saknat mig. Åh, du har saknat mig. Vet du vad, du ska få åka med mig hem idag? Ja. Är det dags eller? Åh, du är tokig. Jag har saknat dig med. Jag har saknat dig med. Har du saknat mig? Är det handboll eller fotboll? Jag vet, jag är jättesen. Jag skulle komma till klockan 2 idag. Är det handboll? Ja. Ah, jag trodde det var fotboll. Okej. Okay. Nästa. Okej, okay, ska vi gå och kolla? Olé, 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 olé. Är matchen redan klar? Två timmar sen. Nej, den börjar klockan 6. Ja, men det är klart. Nej, jag och pappa skulle kolla på matchen ihop. Jag trodde att den var 20 minuter till. Nej. Men bra, då kan vi äta tillsammans. Ja, visst. Det kan vi. Vad bjuds det på? Oj, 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 oj. Ja. Rija och? Rija och björna. Och kyckling, vart är kyckling? Ja, den är där i, där är kycklingen. Nice, very nice. Tänk att man får komma hem till pappa och bli bjuden på mat. Ja. Ja, kom, oh, du har egentligen den här. Ja, ta den då. Ge mig den. Tack så mycket, sitt. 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 Ta den. Det är inte bra på det maten. Mm. Jättegott. Hoppas jag. Jag vill ha mer salt. Salt och så. Det var salt och så.
Oh my god. Stoppa. Vi älskar salt i den här familjen. Det har ett salt. Det var länge sedan vi åt den här maträtten. Jag hoppades att du skulle gå på det. Du skulle komma igår. Och idag klockan fall 5:05. Vi ska kolla på matchen. Och det var... Chipak. Jag har jobbat idag. Ja. Mm. Är det gott eller? Mm. Jättegott. Pappa saltade gott. Det var. Nästa gång blir gra. Det finns en maträtt som heter gra. Bruna bönor. Jättegott. Bästa som finns. Det var länge sedan jag åt det. Och sen måste vi ha bröd till såklart. Ja, men det är lite farligt. Man måste se bara... Att man fiser av bruna bönor, ja. Mm. Det gör man. Jo. Har det gått bra med Gino? Ja, det har gått jättebra. Tycker du att han är ditt tredje barn? Tänker du att han är en hund eller tänker du att han är din son? Han är ingenting. Ingenting. Han är ingenting. Han bara är här och han är bara Gino. Han betalar inte ens hyra. Han är ingenting. Hej. Pissar på min fina matta där. Fyra gånger per vecka. Nej. Jävlar. Hundjävel. Hund, sitt unge jävel. Gino är bäst. Mm. Det var jättegott. Han sover jättemånga timmar per dag. Uh-huh. Minst 16 timmar per dag han sover. Jasså? Hela morgonen klockan 7:30, det går upp. Han går upp ut från sängen, hoppar ner bara och sen in bara. han är en gammal eller vad händer med honom? Nej, man får inte säga att han är gammal. Han är inte gammal, han är bara... Han har många år kvar. Men han sover som en Montenegro kille, bara... Man brukar skoja om att de från Montenegro är lite lata. Lite lat? Vafan, lite lat? Kommer du ihåg när jag kom med Gino första dagen? Ja, det kommer jag ihåg. Jag också. Ja. Du låg i soffan. Han bajsade på våran soffa. Va? Ja, det gjorde han. Efter en kvart när han kom till oss bara... Vafan, det är bara Ginos bajs, ingen fara. Vem plockade bajset? Vad tycker du? Var det jag? Var det du? Det var jag. Det är ingen fara, pappa. Det är bara en liten bajs. Han var så liten. Ja, han var som en råtta. Han var jättekul. Stockholm. Hrvatska. Kroatia. Jaha. Läsk. Baba är törstig. Okej, baba, jag går nu. Fyra till materna. Fan. Så smått. Hur då att du mötte mig? Hör! Josh! Kom till babsen. Jag kommer inte med fast nu. Sådär. Jädi! Det kommer att vara nu. Fan. Mycket för att... Kappa! Så! Hallå! Jädi! Mumti! Misha! Jädi! Ajmo! Svälja! Svälja! Nej, vänta nu! Jodan, vänta! Tack! Tack! Åh, herregud! Nu är jag mätt! Hej då, pappa! Hej då, tack för maten! Tack för saften! Vi ses imorgon! Puss och kram! Hej då! Kom nu Gino! Här är just den här skallen. Alltså han är så gullig där.